Jo, men så är det. Och härligt med glädje såklart i vinnarseken. Debutseger för Hopp och Trix. Ja, vad säger du, Oskar? Ja, jag är mycket nöjd naturligtvis, men det är väl inte den som har utmärkt sig så mycket. Hon har funnits där i gruppen hela tiden och hon har gjort allt hon ska, men det är väl, ja, som sagt, hon har inte utmärkt sig så mycket. Sen fick hon följa med hit och kvala för 3 veckor sedan, och jag frågade Lukas vad han tyckte, och jag hade mycket att åka med, sa han. Ja, men vi smyger väl igång lite, se vad som händer. Jag tyckte det var ett passande lopp, även om den var mot äldre hästar. Mitt i loppet en gång så kommer Björn farande. Vad tänker du i det läget? Ja, att jag aldrig får sitta själv där framme. Nej, men jag förstår också. Jag bjöd ju in till det. Jag körde väldigt sakta, men det är också så med en ung häst, och jag vill gärna få köra lite sakta för att inte offra honom för mycket. Men sen vart en speed där, men hon hade ändå en speed kvar till slut, så att det känns som att vi är bra på det. Men var det känslan när du sen satt då i rygg på Björn, att ja, men får vi bara lucka nu så litar hon kvar och ge? Ja, men jag trodde det, för fast hon är så liten så hon har en otrolig inställning och hon ger sig inte första taget, så jag hade bra feeling att det skulle kunna gå ändå. Men samtidigt så var mötte hon ju bara äldre hästar, och man vet ju inte, de hade ett år mera träning än vad min häst hade, så att jag visste inte vad Björn skulle kunna ge, men någonstans där 200 kvar såg jag att han hade inte så mycket att köra med. Jag tyckte jag hade åka. Det är mycket glädje i vinnarcirkeln här. Vem är det man ska prata med i ägargänget? Nej, jag vet inte riktigt, men jag tror de kan prata allihopa. Mabel är väl den som är företrädare för det här gänget, och hon har ju varit med ett tag hos mig. Är det så? Berätta vad det här betyder. Oj, det här betyder jättemycket. Så otroligt, eftersom vi har följt henne från början. Så vi har ju vetat, hon har ju haft en sån otroligt fin inställning till allting. Och cool, helt enkelt. Så att, vi är jätteglada. Toppen. Ni hade rätt inställning över upploppet också. Jag hörde hur ni jobbade. Ja, jajamensan. Vi jobbar in henne. Vad är ni för gäng i stall Trix? Ja, vi är totalt sett är vi 9 stycken på Hope of Trix. Och sen äger ju Oskar lite också. Och en tjej till, Elina, från där. Så att, så vi har väl lite, så att det är kul med lite uppfödning också. Ja, men det förstår jag. Och det känns extra bra då såklart. Ja, men absolut. Det här är ju grädde på moset. Stort grattis. Tack så mycket.